Tjena, Gasnet och TR. I min förra video så frågade jag om vad ni ville se på den här kanalen. Och då var det många som önskade en FIFA-video. Vilket jag inte riktigt kunde göra, trodde jag i alla fall. På grund av att jag inte har någon game capture. Men jag fick ett förslag från en av er tittare. Kommer inte ihåg exakt vad du hette nu, men shoutout till dig i alla fall. Han gav mig ett sätt att skicka över content från PS4 till datorn. Genom att använda en sån här USB... Sticka. Men på grund av att den bara spelar in 15 minuter i taget så blir det jobbigt att göra någon lång, jättestor karriärlägesvideo eller någonting. Så därför så kommer jag göra en vanlig match mellan mig och Johan istället som en start. Sen senare, ifall såna här videos uppskattas, kanske jag när jag har pengar köper en game capture. Och det blir fler och längre FIFA-videos. Det blir inte exakt en vanlig, bara en mot en video, utan vi har bestämt oss för att göra en lite speciell. Det här har vi gjort förut, men inte spelat in då. Idén är att vi har 5 olika skålar med nedskrivna spelare, som vi har valt själva då. Så lottar vi lagen. Så vi har en skål med målvakt, en skål med anfallare, en skål med mittfältare och så vidare. Och en superstar-skål, alltså en kaptenskål. Så där kommer vi dra våra lag och spela med dem mot varandra helt enkelt. Så det är så det kommer gå till. Så häng med nu till lottningen. Här är då burkarna som vi har gjort ordning med alla spelare som vi ska välja till lagen. Skålar. Vad säger jag? Burkar, sorry. Det är... Fuck. Okej, här är alla skålar som vi har gjort i ordning med spelarna som vi kommer dra då till våra lag som vi kommer köra med sen. Så här har vi anfallare. Här har vi mittfältare, va? Ja. Här har vi backar, målvakt och sen så har vi en superstar, alltså kaptenen. Ja, vi har lite blandat, vi har några lite sämre spelare, några allsvenska spelare, några ja, jävligt bra spelare. Vi ska säga också att vi har, förutom i målvakten så har vi en spelare från varje 08-lag. Så vi är en Bajare, en Djurgård och en AIK i både försvarare, mittfältare och anfallare. Ja, så det kommer bli, man kan dra en AIK, Djurgård eller Bajare helt enkelt. Ja. Men vi börjar helt enkelt med kaptenen och vi säger att eftersom Johan är gäst på min kanal så får han välja först. De kommer ju, man får ju gå ner fram och visa sen vad man tar, vad man får med det. Jag, okej. Vi hade en trollspelare i Superstar-skålen. Och jag fick Akin Fenwa. Yeah! Akin Fenwa. Okej. Okay. Det är av alla fucking spel. Skämtar alltså. Nej! Nu är det bara bra spelare kvar. Alltså... Det finns inga målvakter här i va? Nej, Neuer och De Gea är målvaktsskolan. Okej, okay, så då hoppas typ... Han är ju bara inga, bra, han kan ju bara... Det finns inga dåliga. Jag får Ronaldo, svärt mitt liv. Jag får Ronaldo. Jag får se det. Neymar, fuck, jag vill inte. Men han är inte så bra, alltså okej, okay, ja. Jag är inte glad, det är han typ den sämsta jag kunde fått. Nej, Lewandowski kanske är den sämsta. Neymar. Om det är, alltså det är bra, Akin Fenwa, men han är kung. Jag kommer vinna över det med Akin Fenwa, jag kommer göra mål med Akin Fenwa mot dig. Okej, okay, nu har vi valt kaptenerna. Och nu så har vi, ska vi ta ur de här skålarna. Och vi har slumpmässigt tagit fram en formation som vi kommer köra. Så jag kommer köra 4-1-2-1-2. Med yttrar. Och jag kommer köra 4-4-1-1. Så det är 4 backar, 4 mittfältare. Och sen en offensiv mittfältare och en striker. Ja. Så då kommer vi dra alltså ur de här skålarna efter vilken formation vi har. Så jag har liksom 4 mittfältare. Då drar jag 4 mittfältare ur skålen. Och du har ju också 4 mittfältare. Så då, nej. Jo, jag har 4 mittfältare. Nej, jag har 5 mittfältare. Och dessutom, om du får 5 centrala mittfältare, då måste du göra det bästa du kan i den här situationen. Så då måste du sätta centrala mittfältare på yttermittfältet och så vidare och så vidare. Målvakt börjar vi med. Eftersom du fick börja förra gången så börjar jag den här gången. Det vi ska se det också. Det här är den enda skålen som inte har något att spela. Ja, just det. Precis. Okej, jag tar den här. Okej, vi öppnar samtidigt. Okej. Jag har tagit den. Okej, är du rädd? Ja. 1, 2, 3. En jamma. Noje. En jamma är kungen. En jamma är helt okej. En jamma fick jag och Gustav fick Neuer. Ja. Okej, så då båda har ju fyrbackslinjer. Så det är 4 försvarare var. Vi tar en i taget nu. Ja. Där är min första. Nu tar du. Kom igen, jag tror på den här jävla pappret. Jag tror på det här pappret. Jag fick Maxwell. Jonas Olsson.
Nice, jag fick Maxwell. Alltså jag är för jävla oflyg, det är helt sjukt. Jonas Olsson är för fan sämst. Maxwell inte heller. Nej, just det, jag kommer inte ihåg när vi körde på landet. Ja. Men Jonas Olsson, han är fan kung. Men Maxwell inte heller särskilt bra. Men han är bättre än Jonas Olsson. Jag kör hellre Maxwell än Jonas Olsson. Nu vill jag bara inte ha en till vänsterback. Nej, det hade varit oskönt. Okej, nu kör vi. Jag kommer säkert få en jävla bajspelare. Ramos. Granqvist. Alltså, fan! Vad är det skit? Alltså, vi ska se också. Yes. Jag tror jag är bättre än det på FIFA. Så att det kan ju bli ganska jämnt i alla fall. Kolla när jag drar Augustinsson nu. Marcelo, okej, det är bra. Det är jävligt bra. Jag fick Nils-Erik Johansson. Men han kan köra mittback. Ja, men han är typ 30 pace för fan. Nils-Erik Johansson. Det är ju typ den sämsta i hela poppen. Fan, jag tycker ju synd om det. Högerback nu. Jag vill inte köra Johansson. Fan, nice för att få en högerback nu. Jag vill inte köra Granqvist på högerback. Men Daniel Alves. Jag tror jag vill ha Daniel Alves. Nej! Nej! Jag fick Augustinsson. Nej! Vad fick du? Jag fick Ng. Ng. Jag fick Ng. Det finns en fotboll, jag ska typ minna nu. Det finns en fotbollsspelare på Ultimate Team som heter Ink med typ 50 pace. Vad fan, jag ser det här då för Granqvist på högerbackare. Ja, jag låser det sen, jag pannar tills nu. Nu ska vi ta mittfältare. Och då, det är ett par stycken och som vi sa, det är yttrar och sånt i den här också. Så det kommer bli, då har vi alltså jag 5 och 4, så vi tar en mål igen. Ska jag ta två eller leta två i slutet? Precis. Okej, där är min första. Okej, är du med? Ja. 1, 2, 3. Vem fick du? Vem fick du? Kille med 27 pace. Inkosu! Vi tog mittfältet och den som hade minst pace. Och då fick jag precis, jag fick den spelaren. Han har 27 i pace. Jag fick Vasquez. 27 i pace. Sjukt. Kom igen, bra nu. Snälla. Alltså jag får, det är helt jävla sjukt. Det är helt jävla sjukt. Jag fick Smarason. Okej, det är jävligt dåligt. Det är jävligt dåligt. Jag fick Smarason. Men jag fick Gareth Barry. I och för sig, det är helt okej. Men han har för, han har ju fullt. Han är bättre än Smarason. Ja, han är mycket bättre än Smarason. Och jag har redan två yttre, så han får köra typ kom. Ja, han kan ju köra där i alla fall. Jag har, jag har i alla fall två siktande mittfältare klara. Det är nice. Ja. Jag drar hellre dem än att dra fem yttre. Kom igen nu, Robben. Vidal, okej, det är jävligt. Yes, Modric. Jag fick Vidal. Jäkla mitt fält. Oh. Ja, det funkar. Mitt all center forward. Det kan funka faktiskt. Fast i och för sig, det här kanske är nästan smartare att köra så. Nej, inte. Ja, får se. Vi får se sen. Vi kör Vidal som center forward, säger jag. Okej, nu kör vi en till. Du ska köra en till. Jag har två till. Jag just det, hade Neymar också. Ja. Då har jag två till här. Okej, jag har min första. Då fick jag Busquets. Men hur fan löser det här nu då? Skämtar du? Seriöst? Är du helt seriös? Jävla vad långsamma mittfältet rör. Alltså Busquets, Barry och Ngozo. Alla är sittande i mittfältet, jag ska ha en center forward. Okej, och så öppnar vi nästa. Jag kommer att se. Coutinho. Okej, det är bra, det är fett bra. Okej, Coutinho vänster ytter. Men hur löser jag det här nu då? Har du två forwards, jag har en forward. Ja. Om jag inte får Aubameyang nu så är det riggat. Jag vill ha Aubameyang. Det är lite synd att jag inte kan få Zlatan nu. Okej, 1, 2, 3. Dybala. Jag fick det. Jag ska inte ta en forward kommer på den, för jag har redan marken 5 år. Jag fick Bentner, så att jag fick Bentner. Alltså, just jag, det, du ska inte ta några fler. Jag har dragit den största, det här är den största oflytdragningen jag har haft i hela mitt liv. Seriöst. Jag fick... Jag kan ju inte vinna. Jag fick Dybala. Ja, nej, en till. Och Griezmann. Det här är så jävla riggat! Det är helt sjukt! Så jävla bra spelare! Driver du? Så här, Ramos, Modric, Neymar, Vasquez, Dybala, Griezmann. Och Neuer. Neuer. Yes. Seriöst. Försök vinna det här nu. Okej, vi kan dra lagen här nu. Enyama, Marcelo, Jonas Olsson, Granqvist, Ng, Ngozo, Busquets, Coutinho, Gareth Barry, Vidal och Akin Fenwa. Kan du dra din start över? Kan vi se klassskillnaden? Neuer, Maxwell, Augustinsson, Nils-Erik Johansson, Ramos, Modric, Vasquez, Neymar, Smarason, Dybala och Griezmann. Fast i och för sig fick jag tre vänsterbackar. Va? Jag fick tre vänsterbackar. Nils-Erik Johansson är ju för fan mittback. Ja, och sen så fick jag den enda bra i min backlinje, Ramos. Ja, men nu går vi i alla fall över till baka till TV:n, så nu kör vi. Nu har vi gjort våra startelver, de ser ut precis som här på skärmen. Ja, ni ser, vi behöver inte hela startelvan muntligt, utan ni ser här. Jag gillar det, jag blir tvungen att köra Vidal på höger ytter liksom. Det är, ja. En gosso, jag lovar, jag ska göra mål med en gosso. Jag ska göra mål med en gosso. Ja, lycka till. Tack. Jag ska göra det med glädje. Kom igen nu, en gosso. En gosso, Akin Fenwa. Dream partnership up front liksom.
Okej, femma. Bra. Fuck. Han är inte snabb direkt alltså. Jobba hem. Det är bra, det är bra, smara sånt. Okej, kom igen, det är härligt. Kom igen, femma. Skämtar du? Va, men skämtar du? Yes. Fan, ska du blåsa ner en fjäderlåda på en spelare eller? Jag visste. Tinho, en goss. Fint. Fint. Kom igen, gosso. Okej, femma kommer. Åh, vilken glidtackling jag har visst. Den där var ju automatiskt, jag ska inte skryta det. Åh, Jonas Olsson, han är lika bra som på landet. Vad fan var det där? Det där var ju hans. Det var ju ren hans. What the fuck var det där? Oj, åh nej. Smarason är ju aslångsam då. Jag vet. Jonas Olsson, åh, han är så bra. Åh, va? Kan jag lägga igen? Men Jonas. Härligt Jonas. Nej. Gareth Barry. Nej, Schmalsson. Neymar! Vänta, skrik. Nej! Fuck you, Ramos. Nej. Ja, du vet fick vilken fint alltså. Du vet, ja, jag vet exakt hur man fintar. Ja, vilken glidtackling tog du? Va? Ja. Oho! Nej. Åh, fuck. Vacker. Nej, det var. Den här busken. Åh, han är fin. Åh, oh, kom igen och gå så! Nej! Driver du? Nej, jag ska göra mål. Oh. Skämtar du? Alltså, seriöst. Du styrde ju knappt honom. Skämtar du? Nej. Fuck, vilken kastpass. Ja, det var jättedålig. Åh, oh, vilken mottagning. Nej, men Schmalsson ska inte göra någonting. Han är dålig. Perry, kom igen Perry. Nej. Oh! Det där var så tur alltså, helvete vad tur det där var. Nej, men vad, är du invalid eller? Åh nej! Alltså sluta skrika, jag blir ju livrädd! Dö, yes. Nej, det där är ju frispark, ja tack. Nej, men jag vill ha hörna! Din batteri då, ditt batteri. Ska byta plats? Snyggt. Nej. Den där är bra. Det där är mål! Men hoppa då! Oh, det där är mål. En Yama är min idol. Så ja. Jag har inte heller så snabbt spel. Absolut. Åh, det är så snyggt! Gå med mig, vad fan! Yes, bra Maxwell. Driver du? Nej, vinn! Härligt. Akin Fenua. Tillbaks. Alltså, är du... Sådär. Åh, vad fint. Det var absolut inte fint, den där klacken fint. Gareth Barry! Det där är helt värdelöst. Vad gör han? Ja, titta, jag har ju överlägset. Skämtar du? Överlägset. Jag har haft bollen hela tiden. Jag är så jävla överlägset. Helt värdelöst, okej. Jag fan krossar dig just nu, Johan. Nej, det gör du verkligen inte. Vi kan kolla, de ser ju för fan. Oh my god. Akin Fenua. Bortse Akin Fenua! Var det där? Okej. Han har playfish i alla fall. Jag visste inte det. Åh nej, nu sprang jag upp min vänsterback. Det ska man inte göra. Åh nej! Åh, oh! Oh, en Yama, jag älskar dig. En gosso! Skjut! Han är så jävla bra. Skjut! Fan vad tråkigt om det är någon då. Om du vet längre, det är du. Destruction. Ja! Jadå! Du sett! Gudda, har du... Fan vad du är dålig alltså! Fan vad du är dålig! Du får se hur mycket du vill, men... Det är ju en Gosso, Akin Fenua, Dybala, Griezmann, Neymar. Det är liksom... Ganska stor klasskillnad på de spelarna. Okej. Alltså, skämtar du? Seriöst, vad fan? Men alltså, åh, han löpte verkligen. Han styrde du, 100%. Det var inte till Griezmann. Du har ju gått in. Ja,
Jaha, okej. Okay. Coutinho kan verkligen vinna mig i match. Oj. Men kom igen. Men jävla tunnhåriga jävel. Jävla vad du är. Kör. Det är så jävla bra! Fan, det här kommer gå ut in. Fucking. Alltså, varför är Neuer så jävla bra? Bra, en gosse är ju fett kul! Men fan vad det är. Gud, jag älskar mina snabba spelare. Jag med. Men sluta skrik som en jävla idiot! Oh my God. Har du inget liv? Vad fan är han bra på? Han är inte, kan fan ingenting. Frispark. Alltså, driver du? Det var frispark. Hur är det där frispark? Jag går in med kropp. Ja, oh, men gud vad duktig du är. Den där frisparken var helt värdelös. Tänk om jag hade satt en asnygg frispark. Kom igen. Ja, men alltså, din jävla fucking kotte! Den där har inte mina spelare hunnit heller. De har jävla kotte! Ja, det, jag klagar på passningen, Gustav. Det är snart slut, Johan. Käften. Kör du 4 minuter? Ja, annars hinner vi. Alltså, snälla! You're a stupid cunt, suck my dick. Alltså, det är så... Yes! Yes, vad du är dålig! Vad yes! Du är dålig! Alltså, kolla på låg i den här fucking horan! Aj! Du är så jävla arg! Alltså, du måste ju så till med slatteknölen också! Hur känns det, Johan? Kom in här! Rör mig inte, du slog till mitt knä i fucking baller. Kom in. Nej! Men dra inte min sömn! Jag vill komma. Det gör skitont, kan du låta mig vara eller? Du måste komma in, du måste ge en kommentar. Nej! Du måste ge en kommentar, Johan. Ska jag slå dig på ballen? Ska jag slå dig på ballen? Slå dig där! Det är okej att förlora. Håll käften! Okay. Alltså, det är så jävla dryg, det är helt sjukt! Det är okej att förlora. Alltså, aj! Aj! Vad gör jag du? Jag fucking misshandlar dig! Jävla vad det är! Pray for Johan. Det är så jävla ensam så han kan bli glad för att slå. Lämna en like till Johan för hans slatteknä tiden. Det är... Tack för att ni kollade på den här videon. Om ni gillade den... Det är så jävla lite liv så den nu kan glädja dig med att sitta och skryta. Och du har så dåligt liv så att du blir assur för att du förlorar FIFA-matchen. Det är för att du är så jävla dryg. Ja, men det är det jag vill att du ska bli så här, Johan. Och käften. Tack så mycket för att ni kollade. Om ni gillade den här videon och såna här FIFA-videos när jag kör mot Johan, så kan vi göra det fler gånger. Om ni vill se det fler gånger så lämna en like och kommentera gärna om ni vill se några andra saker vi gör. Några challengers eller något challenger, sånt. Challenger. Om ni vill se några challenges eller något sånt. Vi ses i nästa video som antagligen kommer bli en häng med i klacken video. Så stay tuned, så ses vi då. Tjena!